mina vänner, nu blir det härliga visor med Dan Samuelsson. En stor applåd till Dan. Merkur vår skugga, märk Movits månfrär. Inom ett mörker sig slutar. Hur guld och purpur i skoven den där byts till grus och klutar. Vinkar Karon från sin brusande eld. Och tre gånger känner grävaren själv. Med du din druva i kryster. Därför Movits kom hjälp mig och väl. Gravsten över. Hej på er. Jag heter alltså Dan. Och vi har precis börjat en musikalisk resa genom tid och rum. Det är 1700-tal, det är Sverige och det är mitt i Stockholm. 1740 så föddes det en kille som heter Carl Michael Bellman mitt i Stockholm. På det som idag kallas för Bellmansgatan. Bellman är en av Sveriges nationalskalder och man brukar säga att han är lika viktig för det svenska språket som Shakespeare har varit för det engelska språket. Bellman föds i en välbärgad familj, men man lever lite grann över sina tillgångar, så när Bellman är 20-årsåldern så får man lämna sitt fina hus i stan och flytta ut på landet. Och strax därefter går det illa för Bellman själv också. Han kommer lite på obestånd och får fly landet några år. När han är 27 och när han flyr han till Norge och då säger man att det är till följd av åsamkade skulder och oklara affärsförbindelser. Och det låter ju inte så mysigt. Han kommer i alla fall tillbaka till Sverige och när han är 27 år så dör det en man som är hovurmakare. Han heter Jean Fredman. Bergman skriver en begravningssång till honom. Och det kommer att bli många, många sånger om Fredman. Och långt senare när Bellman är 50 år, då ger han ut alla de här sångerna. Och han kallar det för Fredmans epistlar. Och när jag precis hört den första versen ur Fredmans epistel nummer 81, märk hur vår skugga. Och nu ska ni få höra den sista versen också. Så gick till vila från slagsmål och bal. Grälmakar Löfberg, din maka. Där dit åt gräset långhalsig och smal. Hon en glor tillbaka. Från Dantovommen skildes idag. Och med henne alla lustiga lag. Vem ska nu flaskan befalla? Torrstig var hon och uttorrstig är jag. Vi är torrstiga. Märk hur vår skugga av Bellman. Och nu skulle vi ha gjort en resa till 1890 och Evert Taube, men det hinner vi inte idag. Så vi får resa rätt in i 1900-talet. Och det gör vi. Och vi reser långt. Vi reser till Afrika.
För 1936 i Nairobi i Kenya föddes en man som heter Roger Whittaker. Han har brittiska föräldrar och Roger blir en berömd singer-songwriter. Han har gjort många, många fina sånger. Hans musik får en väldigt speciell klang för att han blir ju färgad både av sina brittiska föräldrar men också av den afrikanska folkmusiken som han växer upp tillsammans med. Den ni kommer att få höra här nu är en sång som heter New World in the Morning. Everybody talks about a new world in the morning. New world in the morning, so they say. I myself don't talk about a new world in the morning. New world in the morning, that's today. And I can feel a new tomorrow coming on. And I don't know why I have to make a song. Everybody talks about a new world in the morning. New world in the morning takes so long. Met a man who had a dream he'd had since he was 20. I met that man when he was 81. He said to many folks, you stand and wait until the morning. Don't they know tomorrow never comes? And he would feel a new tomorrow coming on. And when his smiley eyes would twinkle up in fun. Everybody talks about a new world in the morning. New world in the morning never come. And I can feel a new tomorrow coming on. And I don't know why I have to make a song. Everybody talks about a new world in the morning. New world in the morning takes so long. New world in the morning takes so long. New world in the morning never comes. New world in the morning med Roger Whittaker. Och då gör vi ännu en resa som är inte så hemskt lång i tiden men ganska lång i rummet. Vi reser från Afrika och vi reser till Holland. För att år 1937 i Velsen i Holland föds en herre som heter Cornelis Vreeswijk. Och när Cornelis är 12 år så flyttar familjen till Sverige. Cornelis kan då inte ett ord svenska. Men han förstår att nyckeln till det svenska samhället det är att kunna det svenska språket. Så han bestämmer sig för att lära sig svenska väldigt, väldigt fort. Och han har sagt efteråt att en av de viktigaste lärokällorna han hade det var tidningen Fantomen. Och det lyckades ju väldigt bra för Cornelis blev ju en fantastisk trollkarl med det svenska språket. Cornelis gör sin första spelning 1960 i Frälsningsarméns lokaler på Södermalm. Och han gör sina egna visor och han kommer att spela med de allra, allra största artisterna som finns på 60-talet i vårt land. Det är Per Myberg, Fred Åkerström, Monica Zetterlund och många fler. Cornelis levde ju ett yvigt liv med en del fylla och säkerligen mycket ångest. Och det syns och hörs i många av hans sånger. Och ni ska få höra korta bitar ur två av hans sånger. Och den första heter då Somliga går med trasiga skor.
går med trasiga skor. Säg, vad beror det på? Gud fader som i himmelen bor kanske vill ha det så. Sorry, jag måste byta plektrum. Blev det en liten paus här? Men vi fortsätter. Vem bryr sig om hur dagarna går? De vandrar som de vill. Mitt borgar är om 100 år. Du är längre till. Då har någon annan tagit din stol. Det vet du inte då. Du känner varken regn eller sol ner i din mörka grav. Vem bryr sig om hur nätterna far? Jag bryr mig inte ett spår. Bara jag får ha mitt ansikte kvar dolt i min älsklingsgård. Det var en liten bit ur Somliga går med trasiga skor. Den var ju lite svart, dyster. Nu kommer en som är lite mer hoppfull, kärleksfull. Veronica heter den. Veronica, Veronica, var är din blåa hatt? Din älskling letar efter en alltid en mörka natt. Din älskling är försvunnen, han kommer ej igen. När det dagas. Veronica, Veronica, slå upp din parasol. Din vän har gått ifrån dig, men spelar det någon roll? Det finns så många andra, du hittar säkert en. När det dagas. Veronica, Veronica, ditt ena strumpeband har stulits ut av någon som saknar dig ibland. Och natten är han borta, men minns du honom än? När det dagas. Veronica, Veronica, släpp ner ditt långa hår och se din vän i ögonen och säg att han får. Och somna i hans armar och vakna lycklig sen. När det dagas. Veronica av Cornelis Vreeswijk. Nu reser vi en kort resa. Vi reser till Värmland. Och det gör vi för att 1942 föddes en kille som heter Sven-Erik Magnusson i Värmland. Han är ju mest känd för att han har varit ledande figur i Sven Ingvars. Men han har ju även gjort mycket annan musik som har glatt människor i många, många, många år. Och till den låten som har blivit viktigast för mig då, så är det faktiskt en annan kille som har skrivit texten. Det är en kille som heter Torleif Styffe.
som skrev texten och gav den till Sven-Erik Magnusson och bad honom tonsätta den. Det gjorde han också, och de gav till och med ut den på en skiva någon gång på 70-talet. Men den blev ju inte känd för svenska folket förrän den görs av en gentleman som heter Thomas Andersson. Vi i tv-programmet Så mycket bättre för några år sedan. Den är viktig för mig för att jag sjöng den på min pappas begravning för ett år sedan. Och den heter När solen färgar juninatten. Lagom kallt att andas, det är lagom varmt att leva. Genom dagen kan jag följa dina spår. Över blomningsgröna marker, ner mot boningsröda gårdar. Jag är fatt dig vid din sida där du går. När solen färgar juni natten och när sången och musiken dansat ut, det är stunder som man borde ta tillvara och ha kvar som ett täcke under vinterkalla dagar. Nu har fågelsången vaknat fast vi gick här fram så tysta. Var det solen eller var det våra steg? Var det hjärtats slag som hördes? Eller lätta gräs som rördes? Eller vinden som drog fram mot gård och teg? När solen färgar juni natten och när sången och musiken dansat ut, det är stunder som man borde ta tillvara och ha kvar som ett täcke under vinterkalla dagen. När solen färgar juni natten och när sången och musiken dansat ut, det är stunder som man borde ta tillvara och ha kvar som ett täcke under vinterkalla dagar. När solen färgar juni natten av Sven-Erik Magnusson. Nu gör vi en lång resa igen. För vi reser över Atlanten, vi reser till USA. Och det gör vi för att 1949 i New Jersey så föddes en man som heter Bruce Springsteen. Han är ju mest berömd för sina många framträdanden med E Street Band. Och jag hörde honom första gången 1985 på Ullevi. Det var den gången när taket buljade på söndagskonserten. Och vi som stod där, vi förstod inte att det var farligt förrän vi läste tidningen dagen efter. Som man gjorde på den tiden. Och det ledde till väldigt mycket grundförstärkningar och annat på Ullevi som tog många år. Bruce är ju mest känd för sina stora framträdanden på världsarenor som Ullevi och andra arenor som kanske är dubbelt så stora som Ullevi. Men en gång för några år sedan så var Springsteen inbjuden till president Obama i Vita huset. Och då skulle han framföra något på en middag som presidenten skulle hålla. Och det var väldigt, väldigt hemligt vad han skulle framföra för någonting.
Men då går Bruce upp och gör 90 minuter av sina allra, allra största hits. Men han gör helt nakna, avklädda versioner. Det är bara Springsteen och en gitarr på scenen. Eller Springsteen och ett piano. Och när det är färdigt så stegar Obama upp och rusar fram till honom, skakar hand med honom och säger: Bruce, det här är så bra. Du måste låta resten av världen få en chans att höra det här också. Och det gjorde Bruce. Han gjorde en föreställning som heter Springsteen on Broadway, där han just gjorde ett par timmar med avskalade versioner av sina största hits. Och det var just denna föreställning egentligen som gjorde hans musik tillgänglig för en ensam man med gitarr. Han skrev mycket om sina hemtrakter. Och bland annat så gjorde han en sång som heter My Hometown. Och den tänkte jag spela nu. Och det är lite extra roligt för mig att spela My Hometown just här i Åby. För som Ulrika berättade så bodde Maggan och jag 300 meter därifrån i många år. Så det är verkligen My Hometown. I was 8 years old, running with a dime in my hand, into the bus stop to pick up a paper from my old man. I'd sit on his lap in a big old Buick and stare as we drove through town. He tousled my hair and he said, son, take a good look around. This is your hometown, your hometown. This is your hometown, your hometown. This is your hometown. 65 tension was running high at my high school. There was a lot of fights between the black and whites. There was nothing you could do. Cars at a light on a Saturday night. In the backseat there was a gun. Words were passed, shotgun blast. Trouble times had come to my hometown, my hometown, to my hometown, my hometown, to my hometown. Last night, me and Kate, we laid in bed, talking about getting out, packing up our bags, maybe heading south. In 35, we got a boy of our own now. Last night I sat in up behind the wheel and said, son, take a good look around. This is your hometown, your hometown. This is your hometown, your hometown. This is your hometown. Your Hometown utav Bruce Springsteen. Då gör vi en långresa igen. Vi reser tillbaka över Atlanten till Sverige, till Stockholm. Närmare bestämt till Enskede. För där föds det en man 1945 som heter Lasse Berghagen. Och Lasse Berghagen är ju känd för massa olika saker. Han har ju varit programledare för Allsång på Skansen i många, många år. Han har även varit gift med Lill-Babs, vilket väl också får sägas vara någon slags merit. Och Lasse och Lill-Babs har en dotter som heter Malin tillsammans. Och någon gång i slutet av 60-talet
så ser Lasse hur Malin dansar med sin farfar. Och då får Lasse en idé till en visa. Och den handlar då om en liten flicka som dansar för sin morfar. Och då minns den gamle hur det var när han dansar med sin fru i ungdomen. Jag har alltid tyckt väldigt mycket om den här sången och tycker ju ännu mer om den nu när jag själv är morfar då och dessutom är gift med mormor där borta. Och låten heter då En kväll i juni. Och ni får jättegärna sjunga med i, eller nynna med i refrängen. Ja, det var en kväll i juni då den sommaren är som bäst. Och hon dansade för morfar som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben, han blev ung och han blev fri. Så han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna. Och så spottade han ut snuset, sa min sköna får jag lov. Ja, hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje, och de dansade och sjöng la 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 la. Så mindes han och sa, ja, du skulle sett din mormor, hon var lika grann som du. När hon dansade i gräset, likadant som du gör nu. Hennes hår var blekt av solen, hennes mun av smultron röd. Hon var ljuvlig som en lilja, hennes kärlek var som glöd. Så jag tog av mig min kavaj, sparkade av mig båda skorna. Och så spottade jag ut snuset, sa min sköna får jag lov. Ja, hon var vacker, jag var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje, och vi dansade och sjöng la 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 la. En kväll i juni av Lasse Berghagen. Då närmar vi oss vår sista resa och den är väldigt, väldigt, väldigt kort i både tid och rum. Men den är väldigt stor om man tittar på genre. I slutet av 40-talet så föds det två herrar som heter Mikael Wiehe och Björn Afzelius. Och år 1970 så har de träffat varandra och bildar en grupp som heter Hoola Bandoola Band. Och Hoola Bandoola kom och blev ett av de allra viktigaste proggbanden som fanns på 70-talet. Och många av deras texter är ju samhällskritiska. Och det är även denna visan. Och trots att den är 50 år gammal ungefär så är den fortfarande tyvärr aktuell då. För den handlar om kvinnor och kvinnors brist på rättigheter i samhället. Och det är ju väldigt aktuellt både i vårt land och omkringliggande länder. Men kanske framförallt på ställen som Afghanistan där det händer väldigt mycket tråkigheter nu. Den sista tiden. Visan heter En kungens man. Och ni får jättegärna följa med i refrängen. Thank you.
Arga kor på vägen som leder in till byn. Och sjunger om skrattar och lärkorna i skyn. Hon är på väg till torget för att sälja lite bröd. Och solen stiger varm och stor och färgar himlen röd. Dam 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 dam. Säger jag är kungens man som tar vad jag vill ha. Och du är allt för vacker för att inte ha någon man. Så följ mig in i skogen ska jag visa vad jag kan. Daram dam dadadadada. Och tvingas ner i gräset. Han tar på hennes kropp. Hon slingrar sig och ber honom för Guds skull hålla år. Men riddaren bara skrattar berusad av sin glöd. Så hon tar hans kniv och stöter till och rida. Den är död. Dam dam dadadada. Fängslade Maria, hon stenades för dråp. Men minnet utav riddaren blir firat varje år. Ja, herrarna blir hjältar, men folket det blir dömt. Och vi som ser hur allt går till får veta att vi dröm. Ja, vi som ser hur allt går till får veta att vi drömt. En kungens man av Björn Afzelius. Och därmed var det här lilla, lilla smakprovet av en musikalisk resa genom tid och rum till ända. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat.